Jag ska här ange funktionens nollställen. Och nollställen för en funktion då när jag har ritat grafen, det är ju där den här grafen skär x-axeln. Och den här grafen skär x-axeln i den punkten och i den punkten. Och då kan vi börja att titta med vad är x-värdet här? Jo, här har jag 1 för en ruta då, så där har jag 2. Så där har jag x-värdet 3. Så det första nollstället x1 det är lika med 3. Och det andra x-värdet då för nollstället det får jag här borta. Och då befinner jag mig en ruta till vänster om y-axeln. Och det betyder att x-värdet är lika med minus 1. Så jag har två stycken nollställen. x1 är lika med 3 och x2 är lika med minus 1. Sådär. och Sådär, Det här indexet X1 och X2 det är bara för att särskilja de här båda lösningarna åt.